Välkommen till Tandea. Vi är en tandläkarkedja med toppmoderna kliniker på tre orter inom Stockholm. Norsborg, Skogås och Skärholmen. Vi har så kallat befolkningsansvar på uppdrag av Stockholms läns landsting och bedriver både barn- och vuxentandvård. Tandea tar med andra ord hand om hela familjen. Hos oss utförs all tandvård under ett och samma tak. Och allt ifrån vanliga lagningar till visdomstandsoperationer eller implantatoperationer. Vår personalstyrka består av ett tiotal tandläkare och fem tandhygienister som tillsammans har över 50 års erfarenhet inom branschen. Alla våra kliniker har god tillgänglighet och generösa öppettider och erbjuder omsorgsfull tandvård av utmärkt kvalitet och dessutom till humana priser. Du som kund har naturligtvis även möjlighet till 12 månaders räntefri avbetalning för större behandlingar. Alla människor ska ha råd att gå till tandläkaren. Självklart är all form av rådgivning helt kostnadsfri. Kontakta oss gärna så berättar vi mer om vår verksamhet.